Nu spelar jag in. Välkomna till HF82 Borås Gaming igen. Vi ska köra något som heter Stopp Coronavirus. Det utspelar sig så att vi ska köra coronamaterial eller som toapapper. Eller handsprit, ja, och så vidare. Kan du ladda någon jävla gång? Går vi bara på egen last. Jag tänkte vi kör en kön in. Eller, vi är uppe och långa dem här. Har vi någon kön in? Nej, fan, inte köp in. Tompalla? Nej, det är inte det. Hedan, vi har face mask. Ja, det är corona. Vad går den? Syrix. Jaha. Det är långsörning. Ja. Långsön in till Sveis. Ja. Face mask. Ja, vi tar den då. Vi kör hjälpmedel. Corona hjälpmedel. Då behöver vi maska. De har fått på maska i Zürich. Jag vet inte om jag ska dela upp videon. Jag delar upp den i två delar. Det får vi se. Face mask eller ansiktsmask. Nej, vi tycker inte. Smoka fan inte. Så då, det är 24 timmar dit. Corona. Corona-transporten är redo. Döda mot nya mål. Ner mot Sveis. Kan jag få 15 tumme upp för corona. Transport till Sveis. Om vi kommer ut från Sverige. Kanske vi inte gör. Det måste vi göra. Ja, detta är ingen let's play. Ja, detta måste... Ja. Får se om jag håller trafikregler eller inte. Jag kör på min fusk... ...fil. Vi lämnar Linköping snart.
Corona-transporten är i rullning. Motvägs. Jag tror vi får köra ett datavis 24. Då blir det 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Nej. 15 timmar. Eller 10 timmar. Träff förbi mig, det är corona. Vi sätter vår saftblandare. Det är corona tid här nu. Corona, corona. Corona, corona. Corona, corona. Kör vi lastbilen. Man kan ju göra en låt om corona. Ge vi kommentarerna. Gör den här låt. Corona, corona, corona. Corina, Corina heter de. Black Jack. Kunde man gjort om när det är corona, corona. Träff förbi mig. Träff förbi mig. Polis. Nej, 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 nej. Nej, nej. Nej, nej, nej. Ingen radio. Jag tänker att det blir copyright. Vad hade jag zoom-knappen? Ja, där. Vi är fulltankad. Nej, är vi fan? Så fan eller? Vi behöver tanke på vägen. Jag tänkte vi kör ner mot vad heter det? Danmark och det. Vi tar Rödby den vägen ner. Ta färjan över till Puttgården, köpa några två flak öl. Ska jag fira när jag kommer fram sen. Nej, inte fira. Ha lite fest. Coronafest. Det kanske man skulle skapa över mig. Coronafest. Ja. Hur många vill komma på till mig på coronafest? Ja. Alla måste ha corona, annars kommer de inte in. Alla måste ha corona. Nej, ingen behöver ha corona, men den kommer heta coronafest. Jag vill lyssna lite coronamusik och sånt. Hur många ton är det? Det är 3 ton. Nu är vi i Ekhagen i Jönköping. Ja.
Ja. Och se denna viran, vad är det där? Nej, den kommer upp, men så fort som möjligt. Ja, det är den. Kanske. Imorgon. I natt. Lördag, söndag, måndag. Nej, stopp. Den titeln kommer heta Stopp Coronavirus del 1. Jag bara kommer till Jönköpen än. Ja, nästa Let's Play, det vet jag inte, kanske. Måndag. Ska jag köpa lastbil nästa gång? Är det gäll kanske? Eller... Är det gäller lastbil? Skriv i kommentaren vilken lastbil ska jag köpa i Let's Play. Får jag köpa Volvo, Scania, Mercedes, Renault, Iveco. Scania RL, Scania T. Nu börjar vi närma oss Värnamo. Värnamo är vi nu. Lite snabbt. Corona, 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 corona. Här kommer vi med corona. Vad fan, man vet aldrig vad min lastbil har varit. Har jag kommit in sig i lastbilen? Ja, det är hon. Hon vågar åka med mig. Ja, vi har 20 timmar kvar. Tjugo. Tjugo timmar. Vad fan ska vi göra? Ändra längre. Ja, vi ligger 5 över hastigheten. Corona släppet. Visse corona transport till Sverige. Stoppa coronavirus. Halmstad, hoppas att jag kommer till Bromott. Hoppas Borås kommer med. Varberg. Falkenberg. Ja, nu börjar jag komma med den jävla 2N-vägen som jag hatar.
Zürich, eller vad fan, Zürich, Zürich. Här får vi bromsa, bromsa, bromsa. Bromsa, bromsa, bromsa. Gasa nu, lilla bil! Gasa! Jag är orolig när jag åker över gränsen. Tänk om att jag kommer in i Danmark. Annars blir jag fast på Pepparholmen. Vad fan heter den jävla kontorrören i... I Sundsbron, Pepparholmen. Tror han heter. Skriv i kommentarerna, heter han Pepparholmen? Nu är vi i Skåne. Den finns inte med i spelet. Det är synd. Det är synd. Ja, så kan det gå. Snart är vi i Helsingborg. Helsingborg nästa. Ska vi köra in i Helsingborg då? Med denna tajlen. Får vi se vad de händer. Corona först. Polisbil! Nitton timmar, ja. Nej, snart 18 timmar. Har vi snart sött 10 mil? Eller 10 timmar menar. 10 timmar. Då hänger vi av mot Helsingborg södra Malmö. Hur länge är jag södra jordagen? De måste släppa mig igenom mig. Stopp. Coronavirus. Nej, 112. Stopp. Coronavirus. Leverant. Ja. Antiface. Ja, man kan inte bara antiface. Ja, ta timmar. Det kan bli 3 timmar. Det kan bli 3. Det är 10 timmar i varje avsnitt då. Det kan bli del 1, del 2, del 3.
Vad fan, vad många snubbilar som åker förbi mig. Ingen som vågar ligga bakom mig eller? Nej. Tydligen inte, de ser om mig. Jag är inte farlig, ligg bakom mig. Det här sitter på tajlen bara. Nu får ni hålla tummen på YouTube här att jag kommer igenom. Jag tänker inte börja safta med de här. Glöm det. Köpenhamn. Petersborg. Nu är jag i Malmö. Malmö. Vi får tur med vädret. Sjutton timmar har jag kvar. Kom med tåget. Ösundtåget. Det är fan inte så ut. Där. Bästa bromsar ner. Se om vi kommer igenom. Här var det igenbommat. Hallå, hallå. Jag ska till Zürich med ansiktsmaska, coronatransport. Släpp in mig för helvete. Hallå! Ja. Hallå, okej. Jag får åka. Pepparholmen vill jag ha. Att alltså komma den här konstgjorda ön som ligger här borta. Om ni sätter corona-tajlen mitt på Sundsbron. Jeppe, vi kom igenom tullen. Här är den konstgjorda ön, Pepparholmen. Här ska finnas en avfart. Man ska svänga ner mot Pepparholmen. Finns inte i spelet. Här står det, vad står det? Helsingborg, Helsingö. Finns det någon tapp innan? Nej, de tog bort tappen mot Öby. Det gjorde de.
Ja, jag tror vi tänkte ha vår rast när vi kommer fram i Rödby. Avslutar vi alla vidare. Rödby nästa. Och nu fått för mig denna etappen ner mot Rödby. Nästa etapp. Ah! Håll på med bil. Nästa etapp är från Rödby. 10 timmar ner. Stanna någonstans. Hur blir det? Ja, vi får se. Lellinge. Hoppa han vill ha mig via Rödby. Här stoppar en polis, en bil. Politi, inte en politi. Politi. Politi, jag har stoppat. Vad ska man göra för? Säg igen! Hitta på något! Men jag har inte kollat i din mobil hela jävla tiden. Har han fastnat eller i handen på dig eller? Du kan ta över sändningen. Ja, då stannar jag kvar. Vad är det denna ön i Danmark? Vad heter den? Mensklint. Står du och danskar där? Nu åker vi över bron till Rödby. Nej, inte katte, inte katte, nej. Inget tappjävel, nej. Som alltid, ha otur med tapparna. Ja, han vill ha oss. Rödby. Rödby. Lilla Rödby. Vi ser när bron kommer via till Rödby. Jag vet det. Tiden är nere. Jag ska ha min vilopaus. Ja. Men jag kan inte stanna på motorvägen. Det är förbjudet. Vad är det för båt som åker där uppe? Nu är vi i Rödby. Sakta ner. Rödby, Rödby hamn. Vad fan finns det där borta? Jag bara hittar.
Ja, vi har vår rast här. Vi var här nere på 15.01. Här stannar vi. Vi har vår last här. Coronatransporten fortsätter i del 2. Nu är det ljusen om. Ja. Tack för att ni hängde med från Linköping till Rödby med coronatransport till Zürich. Med ansiktsmask, facemask. Fortsätter i del 2 sen. Men tumma upp den. Och ger vi dem 15 tumma upp för corona. Transport. Stopp. Coronavirus. Får ni inte glömma premiera. Dela inlägget. Kommentera om jag inte har sagt det innan. Så hörs vi i det på. Ja, ha det gott. Hej då.